Om jag ska ta och beräkna det här så måste jag titta på täljaren och nämna den var för sig. Så jag gör ett nytt bråkstreck och tänker ett positivt tal. Multiplicerat med ett negativt tal, det blir negativt. 3 gånger 4 är 12 så resultatet är minus 12. Här Här så ser jag x och den kan jag skriva bara. Sen har jag två stycken tecken direkt efter varandra och de ser likadana ut. Det är två minustecken. Och Två minustecken då som står direkt efter varandra kan jag ersätta med ett plustecken. Så då blir det plus 12 där. Så Sen tar jag och räknar ut vad nämnaren blir här. Minus 12 i täljaren ändras inte. Minus 6 plus 12 det är en sexa. Och sen har jag då ett negativt tal delat med ett positivt tal. Så de här täljaren och nämnaren har olika tecken. Så resultatet blir negativt. 12 delat med 6, det är 2. Så resultatet minus 2.